klimatförändringarna ökar, avfallet ökar, förpackningarna ökar, plasten i havet ökar. Ja, det är inte så särskilt muntra ämnen jag har pratat om den här våren och sommaren här i P4. Men det finns faktiskt saker du kan göra. Du kan till exempel se till att bli lite lyckligare. För enligt lyckoforskningen så är det faktiskt så att det är umgänge med vänner och familj. Och det är kultur och naturupplevelser och rörelse. Och ja, att ha ett meningsfullt mål här i livet som faktiskt gör oss lyckliga. Så varför inte minska ditt avfall du med och se till att bli lycklig på riktigt?